Då ska vi se. Hur många patienter av 1000 kan man förvänta ha blodgrupp B? Så jag börjar med att räkna ut sannolikheten för blodgrupp B. Då var ju det 197 genom 2032. 197 dividerat med 2032. Vad blir det? Jo, det blir ungefär lika med 0,0969488. Nu har jag otroligt många värdesiffror. Alldeles för många. Men jag orkade inte avrunda här, så jag slutade efter 8 här. Och sen tar jag den sannolikheten och multiplicerar med 1000. Så 0,0969488 gånger 1000. Så jag tar det där och gånger med 1000. Och så sen så skriver jag ungefär lika med här. Så där. Nu är ju inte det här riktigt korrekt att multiplicera det där talet med 1000. Men eftersom jag avrundar här så kommer de där siffrorna där borta inte att spela någon roll på samma sätt som de här siffrorna inte spelar roll. Och det syns ju inte sen när man läser svaret här. Så därför så låter jag det stå kvar. Så jag tar mitt svar och multiplicerar med 1000. Så. Och då får jag 96,9, så ungefär 97 stycken då. Så svar. Hur många patienter kan förväntas ha då blodgrupp B? Svar. Cirka 97 stycken kan förväntas ha blodgrupp B.